Då har vi det fjärde hitet i vattnet och vi gör så att vi kallar det sista hit nummer 5 i denna gren 30 till start som presenteras av Engströms bil. I det femte hitet kommer vi att få se på bana 1 Dante Wollmer från Helsingborg, på bana 2 Sebastian Pettersson från Mölndal, på bana 3 Isak Wikström från Helsingborg, på bana 4 Emil Hastling Landskrona, på bana 5 Robin Hansson från Järfälla, på bana 6 Mattias Grynning från hemmaklubben Linköping, på bana 7 Carl Göransson från Uppsala och på den åttonde banan kommer vi att få se från Harnes Skutskär Erik Forsström. Stefan Varga ut första 50:an 28:91, då var han snabbast där, nu upp mot 100 meter. Så är det väl så att det är andra banan och Josef Al-Khalili som har tagit över ansvaret att ligga först. 1:04:02 öppnar han med. Vi har för Stefan Varga 1:04:48 och tredje placerade Samuel Talback 1:04:56. Sen vet vi att nu har vi bytt simsätt och kan vi även byta lite roller i vattnet. Det ser ut som att det går snabbt för Varga och även för mittenbanan Carl Gustav Gerny. Och det är väl Gerny som nu har gått upp i täten, vänder snart första ryggsimsfemtian. Och det ger vi honom en inledande tid på den längden utav 36:54. För andra placerade Varga hade vi 50:an på 36:83 och tredje placerade i detta hit nu Hugo Eriksson 37:30. Carl Gustav Gerny alltså, Stefan Varga, Neptun respektive Danderyd i täten än så länge, men vi ser också att bana 5 Hugo Eriksson ligger precis och skuggar Stefan Varga främst. På bana 3 har vi också Tor Leander från Mölndal som är inte alls långt ifrån tät trion. Vi hade ett ryggsim som för Carl Gustav gick på 1:12:02. För tvåan i loppet Stefan Varga så gick ryggsimmet på 1:14:21 och Hugo Erikssons ryggsim han stannade på 1:14:12. Vi ser nu att under bröstsimmet så är det fortsatt Carl Gustav Gerny som ligger i täten, även om det ser ut som att Hugo Eriksson från Tureberg närmar sig. Någon meter kvar max vid vändning upp 250 meters passeringen. Carl Gustav en första bröstsim på 41:82. Och Hugos 40:25, så han knaprar ju in 1,6 sekunder ungefär på Carl Gustav, och vi ser ju att de ligger sida vid sida nu. Sida vid sida, upp mot vändning, den sista där vi byter simsätt. Och då har vi en ny ledare, Hugo Eriksson, gör ett bra bröstsim. Har gått förbi Carl Gustav Gerny och sen jagar även där bakom Tor Leander. Det är Mölndal, Tureberg och Neptun på väg fram mot sista hundringen. Och Hugo Eriksson gör ett bröstsim på 1:21:93. Carl Gustav Gerny 1:24:76 och för Tor Leander 1:22:91. Då ska vi ta och titta till även ett personbästa här för ledaren i fältet. Hugo har tidigare simmat 400 meter medley vid Swim Open på 4:46:74. Och med den här simningen så ligger vi ungefär kring samma tid vid 100 meter kvar. Då hade han 3:41:23. Så vi hoppas även här på ett nytt personbästa. I vart fall så ska de ha tider som bör räcka in mot kvällens finaler. För ett år sedan så krävdes det bland de yngre killarna att simma på 5:12:81. Och för de äldre där vi har dessa herrar en tid under 4:51:49 för att delta i final. Och det ska vi väl kunna klara av. Alldeles säkert, vi får hoppas på det. På bana 3 har vi nu ledaren i loppet, det är Tor Leander som är ett riktigt fint frisim. Ja, han utmanas av Hugo, av Carl Gustav Gerny framförallt. Det är Carl Gustav som gör några riktigt fina snabba sista simtag som belönas med hitsegern 4:46:66 efter ett frisim på 1:05:15. Snabbaste frisimstiden 1:04:16 då för tvåan i detta försökshit, Tor Leander. Totaltid 4:46:88 och Hugo Eriksson landar in som trea 4:49 blankt.